Mira, voy a la victoria. Kasta dig över honom, bara lägg ner honom eller vad som helst om du inte vill clincha. Men du kan inte direkt sparka honom, det märker du. Då sätter du upp den så får du röra lite mer sidled. Inte så mycket rakt på. Okej? När du börjar köra grejer när det är lite mer än efter, det är då det sitter. Har du fått känna lite? Bra, vi. Han är där, han är där. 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 Han är
Rikta in dig nu då! Han har ont! Hej! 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 Flera saker, det är då det sitter. Och nu är han sugen på armbågarna för han har fått ett par. Nu jobbar vi hela tiden. Förstår du, vi jobbar med kombinationer för det är det som sitter. Och du jobbar jävligt bra nu och det här vill jag ha resten av hela jävla matchen. Det är den här fokusen. Bang! Det är så bra! Känner du, nu är det ingen lek. Nu är du hela tiden och då sitter det. Second out, third round. Kom igen!
Gå låt! Martinen! Vad kan du? Martinen! Håll! Nu såg så! Hela saken nu! Låt honom komma då! Jag vill ha kombinationer nu, du måste! Du kan inte göra ettor! Han kontrar på allting! Han kontrar på allt! Okej? Okay? Yes! Nice! Underbart! Ge mig lilla handduken nu! Och vaselin! Woho! Gud! Du känner ju, de sitter ju när du slår flera. Second out, fourth round. Hold on the bar, vi ska ha ner. Ja, that is cut. Nu kommer han vinna igen tillbaka. Kom då! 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 Kom då
Kolla hur han ser ut! Det är bara du. Nu kör vi det här, eller hur? Känner du att när du ligger på honom, då har du honom? Du släpper honom, gör inte det. Jag älskar dig, Sanne, nu. Fan vad snyggt det här är. Vad är det för tid, André? Sista ronden. Ja, sista ronden. Vi mördar honom i den här ronden. 100% full fokus. Och så kör vi. Visar du vad det är? Kom igen. Han har ont. Han är trött. Han har ont. Han är trött. Han kommer bara försöka skada dig. Du var full fokus. Du var kvar. Yes. Kom igen. Hit and final round.
I love you, Finland.